Halloj, tjena. Så var det krönikedags igen. Jag gjorde bara för några minuter sedan så spelade jag in en liten snutt som du kanske redan har sett om den fantastiska partnern Tuben, där vi lägger upp och jobbar och lägger ner timmar för dels för att vi tycker att det är trevligt att göra det, men också för naturligtvis att kunna nå ut till dig. Och så blir vi gudbannade hela tiden. Och vi gör det nu. Jag har avslöjat det. De bannar oss därför att de ska se till att de behåller intäkterna på sina annonser. För de kör annonser lika gärna trots att det är gudbannat. Men de ger inte oss någon del av intäkterna, utan de behåller dem själva. Så det är alltså ett rent bedrägligt förfarande. Det är rätt upprörande. Man kan ju bara hoppas att det någon gång kommer att bli människor med rätt juridiska kunskaper och power som i USA sätter igång och börjar dra de här inför massiva stämningar. För så här kan man inte bete sig. Naturligtvis så är det här väl gulflaggat redan innan jag ens har spelat in det. Men så fort jag bara trycker på lägga ut så bom, så kommer det gulflagg. Och det har naturligtvis ingenting med innehållet att göra, för de har inte hunnit sett eller bedöma något innehåll. Jag sitter här och pratar. Men det som har retat gallfeber på mig nu, det är att man lägger ut alltså en gul flagg på ett inslag om Astrid Lindgren. Astrid Lindgren, hela Sveriges och världens sagomamma. Hon är alltså hat och hot att bedöma som. Vi vet ju vilka som är kompisar med de här IT-jonen i regeringen som sitter och gullar med dem och ger dem hela elsubventioner så att, som du får betala. Stora serverhallar som de betalar noll och intet för i energi. Det är klart att då får man ju som man beställer också. Hör du, tryck bort dem där. Och nu inför valet så kommer vi se än mer. Och de tvekar ju inte. De försöker ju inte ens dölja det längre. Man har till och med människor med namn. Svenskar i sitt eget land som går ut och säger att önskningarna om åsiktsfrihet och censur på den, det ska vi acceptera, styrs från några brajrökare i Kalifornien i USA. Det är fullständigt horribelt. Det tråkiga är ju att sån här som Tuben är ju en teknisk fantastisk lösning, men den sköts av människor som skulle vara satta på ett läger och lära sig om yttrandefrihet och grundlagar. Amerikanaren ska inte ha någonting med svensk grundlag och yttrandefrihet att göra. Låt mig säga så. Men nu vet ni det. Astrid Lindgren utgör hot och hat. Visst känns det betryggande? Gillar du att vara här på plattformen? Jag, liksom andra, har allvarliga funderingar på att lägga ner det här helt och hållet. Vad är meningen? Nu vet jag också att man manipulerar. Jag har läst på från folk som är duktiga. Jag har funderat på vad som har hänt med mina prenumerationssiffror till exempel, som jag har gått i tvärstå. Man manipulerar dem. Det finns många, många fler som faktiskt är med och tittar än vad som det syns på antal tittare som visas i tablåerna. Eller antal visningar. Man fuskar rakt över. Men man tjänar pengar. Miljarder dollar tjänar man. Och man tvekar inte att dra folk vid snoken på det. Så att det är med stigande ilska och irritation som jag eventuellt fortsätter. Det bör nog tas under allvarlig övervägande om man ska fortsätta med det här. Att bli blåst av jänkare dagligen. En gång i tiden så var jag faktiskt en Amerika-vän. Det har skalats av lager för lager för lager. Idag är Amerika, USA, ett land som jag inte känner för. Kalle, du får en fribiljett att åka till USA imorgon. Nej, tack, så banne mig FN. Har inte lust att sätta min fot i det där samhället som är fullständigt vansinnigt idag. Usch! Ja, det var en lång ingress till dagens lilla krönika. Vi sätter igång på en endaste gång, tycker jag, efter den här inledningen. Kraften och energin är någonting som vi tar upp här titt som tätt och ständigt. Och vi hör ju om att det ska
inte vara några kärnreaktorer. Man lägger ner dem i Sverige, man lägger ner dem i Tyskland. Och så tror man att man har nu räddat av världen. Men sanningen är att vi har 55 nya kärnreaktorer på gång i Europa. Bilden här visar ett planerat kärnkraftverk som ska byggas och startas i Finland. Och den här synen på kärnkraften som en utdöende teknik, den bekräftas inte. Inte om man höjer blicken över den svenska debatthorisonten. Som sagt var, enbart i Europa är 55 nya reaktorer på gång. Och alla de här tongivande organisationen IEA, IPCC, WMO och numera EU. De här stollarna nu har börjat inse då att kärnkraft är en nödvändighet. Men i Sverige så försöker man ju då inbilda folk att det hör forntiden till. Nej, MP hör forntiden till och ska på Historiska museet där de ska beskrivas som den förtryckare lilla galen sekt som de var. Men nu är de förhoppningsvis borta för evigt och vi måste börja titta på att verkligen få tillbaks riktig energiförsörjning i Sverige och Europa. Men här räknar man i alla fall upp att i olika länder, vi har Tyskland, ja, där har man 6 reaktorer i drift. 3 av dem ska stängas 2021, så det har vi redan gjort. Och de 3 kvarvarande inom 2022. Så man ska då förlita sig på gas, vad jag förstår, ifrån Ryssland. Samtidigt som man talar om för Ryssland vad de inte ska göra olika saker. Det här, gott folk, det är bädda för någonting som inte är trevligt. Ett land som Tyskland, som har varit Europas motor, de dristar sig till att lägga ner sin kärnkraft. Det är helt otroligt. När vi ändå är inne på det här med kraft och el, så förtjänar det väl verkligen att titta på hur det går för oss i Sverige. Det här är från tidningen Näringslivet och de tar upp ett familjeföretag vars vd säger att deras elkostnad rusar med miljoner. Det här är alltså i grunden ett framgångsrikt företag som nu går ut och säger att de klarar sig max ett år till. Det är 400 000 kronor i månaden. Så mycket extra får familjeföretaget Bröderna Jansson Nissavarvet betala för elen just nu. Det här är enligt då vdn Kristin Jansson. Trots fulla orderböcker går företaget på knäna. Om inget förändras klarar vi oss ett max ett år. Det är nästan inte intressant vad de gör eller vad de pysslar med. Det här är ett företag som det går bra för och som har anställda. Och som börjar se nu att hela deras verksamhet går omkull. Sverige, vars välstånd en gång i tiden inte byggdes som sossarna för. Vi byggde Sverige. Det gjorde så fan heller. Det som byggde Sverige, det var entreprenörer, uppfinnare, små eldsjälar som startade sina företag. Som kunde anställa hårt slitande arbetare som bidrog också till och hjälpte till att bygga företagen. Någonting att överlämna till generationer som kommer efter. Industrin i Sverige. När startade vi en ny industri av någonting? Kom du inte farande med det? Åh, men vi har ju musikindustri och så vidare. Ja, den har säkert varit bra en stund. Men nu pratar vi om riktig kärnkraftsverksamhet. Det som verkligen har byggt vårt välstånd en gång i tiden. Den håller på att raderas ut och bort. Den här Kristin Jansson säger... I det här läget är hjälp från politiken nästan en förutsättning för att vi ska kunna fortsätta. Allt hänger i luften just nu och vi vet inte hur framtiden ser ut. Varenda krona i stöd skulle hjälpa. Men jag har inte hört några diskussioner om att företagen ska få hjälp. Hjälpen verkar bara riktas till hushållen. Men nu måste man göra något, annars har vi ingen industri kvar i Sverige. Det är den krassa verkligheten enligt den här vdn. En industri, en verksamhet, en affärsverksamhet... I ett land ska inte bygga på stöd. Den ska bygga på att det finns riktiga politiker som förstår företagandets och ett samhällets ihopsättning av debet och kredit, av produktion, försäljning, intäkter. Vem tror på allvar att de här som vi har som sitter nu begriper någonting med det? Den här som har hand om energifrågor. Allas vår lilla hårfrisörska. Jag tvivlar på att hon ens skulle klara av att köra en hårfrisörskesalong. Det här kanske ni har sett. Det förtjänar att inte glömmas bort.
Visserligen har de utgått eller avgått ur regeringen, men det gör ju inte det hela mindre allvarligt, för de sitter fortfarande kvar i riksdagen. De måste väck ur riksdagen, denna galna sekt MP. Och dess företrädare, som man ju bara undrar, är det inte dags att det sker någon sorts form av psykologisk utvärdering av de som ska sitta i den lagstiftande församlingen? Märtan Stenevi är ju en människa som jag får väl välja mina ord, för att de kommer lätt att bli ganska så hårda annars. Men hon blev ombedd att göra en teckning om sin vision om MP fick styra fritt i 20 år. Hon kanske fick idén av någon i Nordkorea, av ledningen där. De kanske har liknande framtidsutsikter, framtidsdrömmar. Vad tror ni? Det här är alltså en förment vuxen människa som tecknar som en 2-åring. Jag är ingen tecknare, men jag gjorde bättre bilder när jag var 4 år gammal. Men då har hon gjort den här, och det är alltså på allvar. Man tar det, nej, det här måste ju vara någon sorts form av skämt, någon satir. Nej då. Det här är hennes drömrike. I mitten står Niklas och Mohammed. De har ett barn som cyklar mycket och bor alla tre i ett hus med solpaneler. Deras granne Lisa, hon var nära att lämna barnmorskeyrket 2021, men efter vår arbetstidsreform orkade hon stanna och är nu en glad pensionär som hyr elbil när hon behöver ta sig någonstans. Skogarna mår bra, och långt ute till havs finns vindsnurreparker. Klimatförändringen har hejdats, så på loven kan Niklas och Mohammed ta sitt barn med elflyg till de svenska fjällen där snön ligger igen. Och så har hon signerat lite gulligt där med Märta Stenevi. Vad ska jag säga? Vad ska jag säga? Nej, men vad jag än säger så blir det för lite. Jag tror jag tar bort det här istället, så får du själv tänka. Är det här någonting som du vill välja in i en svensk lagstiftande församling i det kommande valet? Jag hoppas att du har rätt svar på det. Hon drömde ju om vindparker, Stenevi-viskan. Ja, här har vi då lite grann intressant att titta på just om den delen. Roliga fakta om kärnkraft. Jag vet inte om det är så roliga. Det här är utanför Danmark, vad jag förstår, ja. Och det är någonting som heter Thor Havsvinds snurrepark. Den ger 1000 megawatt. Den tar 20 000 hektar i anspråk, i storlek. 20 000 hektar går folk. Här har vi Paluel. Det är ett kärnkraftsverksplan. Den tar sammanlagt 17,5 hektar i yta i anspråk och levererar 5320 megawatt. Som du ser där, så ser du måtten på själva anläggningen. 250 meter bredd och 700 meter längd. Fin, ren, naturvänlig el. Antingen 17,5 hektar eller 20 000 hektar. Vad väljer du? Tänk, jag vet vad jag väljer. Sverige är ju världens samvete. Vi är ju duktigast och bäst på i stort sett allting. Om bara världen i övrigt hade gjort som vi gör, då hade världen mått riktigt, riktigt, riktigt bra. Och till vår hjälp så har vi ju då diverse sektstollar som talar om för världen hur det ska gå till. Det börjar bli viktigt att världen börjar förstå vad det är för några som faktiskt bryr sig om övriga världen och som vet hur det ska gå till. Här har du då en karta. Du ser kanske, om du kisar ordentligt eller har bra syn, så ser du ett litet streck där uppe i norr. Ett litet rött streck. Och det där är viktigt att lägga på minnet och framförallt sprida runt hela världen. Därför att det är det lilla röda strecket som ska rädda hela världen. Jajamensan. Så nästa gång du betalar en 10-20 kronor för din plastpåse, så
tänk på att du räddar delfinerna i, ja, jag vet inte, jag vill säga Bangladesh, det kanske inte finns några delfiner där, men det du gör för Sverige och när du inte odlar tomater i ditt lilla växthus på baksidan, det fixar hela världens problem. Bra, då har vi klarat av det så att vi inte behöver fundera på den saken längre. Polisen begär ju ständigt mera pengar och anslag, det känner vi alla till. Vet du hur mycket polisen kostar per år? Den kostar ungefär 33-35 miljarder. Nu tar jag det ur minnet så att om det är någon som vill slå på fingrar, men någonstans där. Jag tror att hela rättsväsendet är kanske 40-45, då är det alltså åklagare, domstolar och så vidare. Men polismyndigheten, Sveriges största myndighet, Sveriges mest dysfunktionella myndighet, de kostar 33-34 miljarder. Så att bara så att ge som ett litet ledmärke för vad mycket pengar det är. Det är väldigt mycket pengar. Det är väldigt mycket pengar. Men det ibland blir naturligtvis förminskat när man tittar på vad man kan använda pengar, andra pengar till. Den så kallade PCR-testningen för covid har kostat 22 miljarder kronor. 22 miljarder kronor. Och det finns en Karolinska institutprofessor Anders Björkman som anser att Sverige i högre grad borde använda sig av billiga snabbtester istället för dyra PCR-tester. Samtidigt som man välkomnar Folkhälsomyndighetens nya teststrategi. Och nu ska det väl snart inte vara några tester alls. Och det här kunde ha invörts för länge sedan, säger han. Ja, det är väl en understatement om något. 22 miljarder har man lagt på det här stolleriet att springa kring och testa. Och jag undrar bara i mitt stilla sinne, vad är det som har medfört den här testningen? Annat än att någon har sålt alla de här testerna och naturligtvis springer omkring nu och klappar sig på magen och är världens lyckligaste person. Därför att de pengarna har ju verkligen kommit till rätta fickor, eller hur? Vilka står? Ah, det här. Usch, Kalle, du är så elak. Nej, det är inte alls det, men jag har stor humor. Och det är fler än jag som har hängt på det här. Det är väl lilla modehörnan i krönika. Jag vet inte riktigt vad som någon har tänkt på. Rosa Panten är ju kul. Jag gillar Rosa Panten. Men jag skulle nog hellre ha Rosa Panten på hennes jobb än du vet jag vem. Så framför Rosa Panten i nästa regering, okej? Okay? Då kanske det blir någonting vettigt gjort. Vi som kör såna här tubkanaler, vi brukar ju säga att vi har 90 kronor i budget mot statsrevisionens 9 miljarder. Men ibland så verkar det som de har begränsade resurser i alla fall. Därför att det är väl ganska lika utrustning som de använder hela tiden, är det inte det? Och här så får vi se då en av utrustningarna som SVT har. För där inne så förvarar de all utrustning och rekvisita som används i deras debattprogram. Kolla bara, lampor, mikrofoner, stolar, kameror och så Göran Greider då förstås. Göran Greider. Nu var ju, ja det är ju naturligtvis en politisk fiende, men han tycks ju ha klarat sig genom sin sjukdom och det är jag glad för. Önskar ingen illa på det sättet. Så att kom tillbaka frisk och kry så vi kan fortsätta att avsky dina politiska tankar. Det är helt okej. Vi ska ta en liten titt utomlands och då åker vi faktiskt direkt till Frankrike. Därför här ser vi någonting som ju då är direkt faktiskt kopplat till oss själva. I Frankrike så ser man en dramatisk ökning av våldtäkter, droganvändning och fysiskt våld som har skett under 2021. Och det har de fått fram ny statistik som påvisar. Och de ser alltså en hemsk ökning om 32% i offer rapporterar våldtäkter eller försökte våldtäkter. Och det som är intressant i det här, jag tror vi alla kan räkna ut ungefär varför. Både Tyskland, Frankrike och England har ju situationer som är väldigt snarlik vår. Och det ser riktigt, riktigt dåligt och illa ut. Och när vi då ser lite grann, och det blir väldigt märkligt men ändå överensstämmande. Därför att om vi kikar här,
så ser vi att ett total av 75 800 fall av sexuellt våld rapporterades till de franska myndigheterna 2021. Vi ligger ungefär på 11 000 tror jag det var, va? Detta är ju bara, i båda fallen, i båda länderna så är det ju bara toppen av ett isberg. Självklart, bara toppen av ett isberg. Därför att mörkertalet är enormt. Men det stämmer ganska så väl. Därför att om vi säger, nu tror jag vi är många fler i Sverige, men vi säger att det finns 10-12 miljoner människor i Sverige. 10 miljoner officiellt, 12 miljoner inofficiellt tror jag. Samma förhållande lär väl råda i Frankrike. De har någonstans mellan 65 och 70 miljoner människor totalt. Då ser vi att det stämmer väl överens i siffertalet. Det vill säga att det är lika hemskt där proportionerligt, procentuellt, som vi har det i Sverige. Och då vill jag ändå påstå att i Frankrike så har man nog ännu mera poliser och gendarmer som tar i med hårdhandskarna mot sånt här. Så vad i hela friden, vad är det som inte fungerar där heller? Vad är det som inte fungerar? Varför kan inte fransk polis, som har avsevärt hårdare nyper än den svenska, varför kan inte de få till det? Jaha, vi börjar dra ihop sig mot ett slut för idag i vår lilla genomgång. Så vad ska vi ta som lämpligt att kika på då? Vi vet ju alla det, vi pratade ju om det precis här i början. Om vad det är för sorts censur som råder. Där man motarbetar oss som inte är lydiga drängar till vår kära regering och andra. Och så har vi då de här amerikanska drakarna då, som är in och talar om för oss och dig vad vi ska tycka och tänka. Men hur gör de det då? Jo, det är nämligen på det viset att de har så kallade faktacheckare. Ja, de har stora experter. De är mycket större än experter än kunniga läkare eller Nobelpristagare eller människor som bor och lever och har långa utbildningar i det respektive land. De här plattformarnas faktacheckare, de är oändligt mycket mer kunniga. Så att jag tänkte bara att jag skulle få demonstrera och presentera er för en sån här. Nu är det här på den amerikanska sidan, men det är ju amerikanska plattformar här. Tyvärr. Men här har vi i alla fall en typisk representant för fact checkers. Det känns väl lugnt och betryggande och bra, eller hur? Ja, jag skulle kunna sitta och göra det här i timtals, men vi sa ju att vi inte skulle göra det i timtals, utan vi ska göra det lite kortare. Inte nere riktigt än, det är svårt, men vi närmar oss. Så att för den här gången och för idag, tack så bra. Vi ses snart i nästa krönika, hoppas jag. Hej då!